Hej allihop! Årets första fisketur. Vi ska fiska en sydostvänd vik. Får ju fisk här regelbundet, men som ni ser så är det ju en massa skit som flyter runt här. Så dessutom ligger en stock här. Det här är ett ganska populärt område för isfiskarna i området. Och det är väl 3 veckor sedan som de slutade fiska och isen blev lite förrädisk. Men som ni ser så ligger den ju kvar fortfarande. Så jag kommer köra med ett gammalt drag idag. Har ett helt gäng nya, men jag känner att jag vill se vad som har dykt upp på botten här under vintern innan jag kastar bort helt nya drag. Vårfloden är pågående men väldigt mild eftersom vi har haft ganska lite snö i år. Så att vi kör väl igång. Jag kommer köra med gammalt sletet drag ifrån Dollarstore, tror jag. Fladen någonting. Men jag har faktiskt gett hyfsat med fisk, så vi får se. Jag gråter inte om det försvinner heller. Så. Där ute ligger det någon form av stock. Eller, ja, det är nog en stock. Det ser så ut i alla fall. Så lite is där. Vi har massa kringflytande bös som tyvärr tycker att det är trevligt att flyta in där jag har tänkt att fiska. Men vem vet, det kanske är till fördel. Så vi testar och ser. Vattentemperaturen är ju inte hög. 2-3 grader ungefär. Så jag misstänker att fisken är lite trött. Jag tror att det behöver upp några grader till innan de börjar äta upp sig för leken. Mycket skit i vattnet här. Det är svårt nu i början på säsongen när vassen inte har börjat växa. Man tror man vet var vassbältet börjar, men jag skulle tro att det inte kanterna man ser här, utan jag tror att det är 1 meter eller 2 utanför. Så det blir ju att man fastnar i det som är kvar en bit under vattnet, är halvruttna. Jag ska ta och över lite så jag inte fastnar i stocken som är där. Ja, jäklar. Försöka manövrera runt den. Ja, det är faktiskt hyfsad i alla fall.
att jag var lite överraskad. Jag trodde faktiskt inte att det skulle bli något idag. Så. Säsongens första gädda på kan vara 3:e kastet. Så det var ju inte så illa. Så, ja, 60 centimeter kanske. Den har lite skador på ryggen på sidan här, så det är inte omöjligt att den här är bete frukost för någon större gädda som finns här, vilket jag vet att det finns. Så ja, han drog ju iväg med bra fart. Aj då. Ja, det gick ju vägen där. Nästan i alla fall. Lite rädd att jag skulle behöva dra in hela vassruggen. Så jag tror att det här får bli sista kastet. Det har varit väldigt lugnt nu, så jag tror inte att det ger så mycket mer idag, men en gädda är ju roligt. Det var faktiskt oväntat. Jag trodde det skulle bli en blank tur. Tack så mycket för att ni var med ända till slutet på min lilla film. Och får vi se. Det känns som en bra start ändå utav säsongen i år. Så jag hoppas att det fortsätter på samma sätt. Så ses vi nästa gång. Tack och hej!